Ja, nu kan vi gå in på vägen. Så kan vi nog köra. Hon säger hon har dammat hårdat han buskar, jag vet. Snö. LOL! LOL! Bugg! Såg du det där? Jag satte ner för och tog han iväg det, så fick jag in. Det blir inte bättre. Nu är hon pist. Det där bara, ingen lag så går vi alldeles för greedy för kills. Det är bättre att spela passivt och inte för kills än att gå greedy och dö. Spelar vi bara passivt där igen så vinner vi, garanterat. Eller botlen nu. Spelar Agus och Lenny fest, men vi kommer inte gå in för dumma situationer. Ja, nej, det är... Dumma situationer kastar bort gamet. Det är lika bra.